då så Anna, då har vi alla våra röntgenbilder här. Jag tänkte vi skulle prata lite om dem, är det okej för dig? Ja. Ja. Jättebra. Vad ser du så här när du tittar? Ja, jag ser vita fläckar där. Bra, du ser de vita fläckarna. Ja. Bra. Ser du att det är faktiskt det samma fläck där, och där? Den bilden tog vi lite längre bak på samma sida. Mm. Vad tänker du att de vita fläckarna är för någonting? Ja du, det ser ut som... Kan det vara något hål kanske? Ja, det har nog varit ett hål. Varit precis. En lagning. Det är en lagning nu, ja. Och du säger att de är... så här lite gråvita, det betyder att det är plast, tänker jag då när jag ser det. Det här är en plastfyllning. Det finns något mörkt som ser ut som en liten ande här inuti varje tand. Ser du att det finns ju precis varenda tand? Ja. Vad tror du att det kan vara för någonting? Någon blod eller blodkärl. Bra! Jättebra! Det finns till och med ett namn för det, det heter pulpa. Ja, pulpa. Ja, precis. Pulpan är ju jätteviktig, den är full med blodkärl och nervtrådar som hela tiden signalerar för tanden hur läget är. Mm. Så att där får vi veta om det är varmt eller kallt i munnen och lite hur det känns när man tuggar. Och det är en riktig sån väldigt avancerad sensor kan man säga för hur det är inne i munnen. Det tänker man inte på att man har det så bra. Precis. Vill du veta vad jag tittar efter när jag tittar på dina röntgenbilder? Mm. Jag tittar alltid efter det ljusa som sitter runt varje tand så här. Ja. Vet du vad det heter? Dentin heter själva det som tanden är gjord av. Det största delen här heter dentin. Och sen så den lilla hettan, jag brukar beskriva det. Bra! Ja, men du har ju gått kursen, jättebra. Det här är emaljen och ser du att den sitter som en liten mössa, så här en babymössa. Jag brukar beskriva att man kan knyta den under hakan till och med. Ser du vad tätt den sitter omkring huvudet? På varje enda tand har du sen fina emaljer. Och det jag tittar efter alltid då, det är här i öronhöjd på de här bebisarna. Om det blir mörkt där, då kan det betyda att emaljen är borta lite där. Ja. Och vad kan det vara när emaljen är borta? Hål kanske? Visst. Och då tittar vi på den tanden i överkäken där. Kan du se det? Mm. Den har liksom den här mössan sitter åt andra hållet och så ser du ett brott här. Ja, att det är lite mörkare där. Det är lite mörkare där. Jag kan förstora den och jag kan faktiskt göra den lite konigare i kontrast här. Kan du se detta? Ja, att det är lite, väldigt litet. Men... Det är väldigt litet men det finns där. Och det beror på att emaljen är lite borta där. Ja, det saknas emalj. Då får du titta dig i spegeln där, Anna. Mm. Så är det femte tanden där uppe på din vänstra sida. Okay. Räknat framifrån. Om du börjar på mitten där. Mm. En, två, tre, femte tanden där. Okay. Och baksidan av den, det som vetter mot tanden bakom. Och då är det så här, här är så tätt va? Och då kan man visa att tänder är som tärningar på rad så här, de här stora kindtänderna va? Mm. Och då när man borstar så borstar man där och där, men det var ju där hålet var, ser du? Ja, då är det svårt att komma. Ja, hur kommer man åt där? Tandtråd. Tandtråd! Det är en jättebra grej. Och då är det något särskilt med tandtråd. Jag skulle vilja visa dig en liten bricka här. Vad är det här, tror du? Olika typer av tandtråd. Eller ja, olika typer av tandtråd kan man säga. Ja, sånt använder jag själv. Sånt använder du, ja. Är det något du vill ta med dig så får du gärna göra det. Om du vill prova något nytt ifrån den här brickan får du gärna ta. Ja, nej. Jag tycker de funkar ganska bra. Du är nöjd med den här? Ja, jättebra. Jättebra. Då så, då har du sett att det finns lite ju. Ja. Spännande. Och då vet du femte tanden där uppe va? Mm. Som skulle ha lite extra. Ja. Ska man... Just när det är så att början till hål, eller kan man kalla det för det? Ja. Ja. Ska man skölja mycket med flår då, eller ett flårtuggummin? Ja, för vad gör flåren där? Ja, motverkar hålet. Eller Man kan säga att fluoret bygger upp igen. Flor fungerar lite som ett impregneringsmedel. Flor stärker, skyddar. Mm. Lite som man vaxar bilen så rinner vattnet av. Ja. Och vaxar tanden så rinner bakterierna av. Ja. Så visst, och att man väljer något som man själv gillar då tänker jag mycket. Det finns extra fluor i tandkräm, sköljning, vad använder du? Använder du något redan? Ja, Flux.
använder du? Ja. Ja, det är ju en sån fluorsköljning. Ja. Det är jättebra det. Det är det. Ja, det är riktigt jättebra. Mm. Och det är den högsta tillåtna också, koncentrationen där. Ja. På fluor. Så den ska du fortsätta med alla tiders. Gör du det varje dag? Ja. Det är därför du har så bra tänder, vet du. Kan vara så. Ja. Ja, men det känns som att det ser jättefint ut i hela taget. Det enda du har är den lilla skadan vi har tittat på nu tillsammans. Ja, okay. Och nu vet du vilken tand den satt på. Ja, och det är extra noga där. Att du vill vara extra noga, och det var den femte. Och vi har pratat om fluor, och du använder redan sådana där trådar som funkar bra för dig. Mm. Då så. Mm. Då känns det som att vi var klara faktiskt. Ja. Eller hur? Mm. Thank you.